Det som slår besökarna när de kommer hit för att besöka Selma Lagerlöfs hem, det är att det är en så fantastisk trädgård. Många har inte vetskap om att Selma hade sånt trädgårdsintresse, så att när de kommer hit och får se denna lummiga trädgård, köksträdgården, fruktodlingen och perenna rabatterna, så blir de väldigt inspirerade och tar med sig många idéer faktiskt hem. Jag heter Anna-Lena Sonesson och är trädgårdsmästare på Mårbacka. Vi har ju prioriterat här nu de sista åren att vi ska lägga fokus på köksträdgården. För den var en stor del av Selmas liv. Selmas första trädgårdsmästare, Rut Brandberg, var tidigare elev åt Selma när Selma jobbade som lärare i Landskrona. Och efter studierna så valde då Rut Brandberg att utbilda sig till trädgårdsmästare. Så hon kom hit då direkt efter att Selma hade köpt gården och hjälpte till att rita upp och planlägga hur den nya trädgården skulle se ut här på gården. Jag heter Lena Larsson och jag är chefsguide här på Mårbacka minnesgård. På Mårbacka så föddes en av Sveriges mest kända författare, nämligen Selma Lagerlöf. Växte upp här på Mårbacka och avslutade också sina dagar här vid 81 års ålder. Mårbacka minnesgård ligger mitt i Värmland, strax söder om Sunne. Här på Mårbacka hade man en lång tradition av berättande. Så hon blev väldigt känd genom en bok som heter Jerusalem som kom 1901 och 1902. Men den som är absolut mest känd och som drar de flesta människor, det är Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige. Hon är också väldigt unik därför att hon är den första kvinnan som får Nobelpriset i litteratur, och det får hon 1909. När hon var 31 år så tvingas familjen sälja hela Mårbacka. Selma Lagerlöf, hon började ju få succéer ute i världen ganska snabbt. Och det gör ju att hon, förutom också då Nobelprispengarna, kan köpa tillbaka huset. Så att det är ju ett livsmål som hon har. Och hon skriver sen i brev att den största glädjen i mitt liv, det var nog när jag kunde köpa tillbaka Mårbacka. För det är nog mitt livs största kärlek. Parallellt med fattarskapet så var ju också Selma Lagerlöf jordbrukare, en stor entreprenör här i trakten. Hade ett 30-tal anställda. Och hon startade dessutom affärsverksamhet, handelsträdgård. Och det hon framför allt marknadsför, det är ju då skrädmjölet. Den rostade malda havren som är så förknippat med just Värmland. Selmas trädgård var också bygdens trädgård. Så att hon på kvällstid så bjöd hon in befolkningen att komma hit och ta del i vad som hade skett i trädgården under dagen. Hon bad även sin trädgårdsmästare att så lite extra av det som de drog upp här på gården, så att gästerna skulle få med sig plantor hem. Sen Selmas dag så har vi några unika växter. Och då vill jag främst lyfta Toddylunden. Det är en unik syren som togs fram under 1800-talet av en fransk syrenförädlare. Och den har man då hittat här i ytterkanten på området i en stenmur. Så den har jag valt att lyfta in i trädgården, så den sitter nu bakom det stora huset. En annan växt som också var väldigt unik är parasollsäven. Hon gjorde en resa till Egypten 1899 och där utanför hotellet i Kairo hon bodde så tog hon med sig en liten stickling från denna parasollsäv, och den finns än idag på gården att se på. På ett år så ligger väl besöksantal på runt 40 000. De flesta besökare vi har, de kommer naturligtvis ifrån Sverige. Norge är också ganska många eftersom vi ligger så nära gränsen. Danmark har vi, Holland, men kanske framförallt Tyskland, för hon var ju väldigt stor och är stor än idag. Mitt mål med trädgården, det är att jag ska bevara det som är värt att bevara, men jag tänker också på att göra nya saker. För Selma, hon var öppen för nya idéer när det gäller trädgård. Så jag håller inte fast vid allt, utan
Jag experimenterar precis som Selma gjorde på sin tid. Mårbacka var Selma Lagerlöfs största kärlek och en viktig inspirationskälla i hennes författarskap. Idag är Mårbacka ett attraktivt besöksmål och området runt omkring är ett av länets mest välbevarade kulturlandskap. Platsen är därför utvald som en riksintressant kulturmiljö. Hitta fler platser att utforska, besöka, utveckla, förälska dig i. kulturmiljöervärmland.se